Ja Du har gjort din utbildning Du har studerat svenska så att du är klar och du känner att mm, jag kan det här, jag kan svenska och nu har du fått jobb i Sverige Gratulerar Men! Vad behöver man veta när man jobbar i Sverige? Mm. Det ska vi prata om i den här videon Lite regler som finns Lite information Så, vi ska börja här uppe med anställning Därför att när man får ett jobb så är man ja, då är man anställd. Och det finns egentligen två anställningar. En som är tillsvidare, en tills vidare anställning. Det man, det man brukar kalla fast jobb. Så, många människor säger ofta, jag har fast jobb, men det är tillsvidare. Eh, när man får en tillsvidareanställning som betyder att jag, ja, jag fortsätter att jobba så länge ingenting händer. Men, då börjar jag med sex månader provanställning. Så jag jobbar sex månader och efter det då kan arbetsgivaren, ja, företaget eller om det är kommunen Då kan de säga Tyvärr, du får inte fortsätta jobba. Så, om de inte är nöjda, då får du sluta jobbet. Men, är de nöjda, allt har gått bra efter 6 månader, ja, då får du din tills tjänst. Då är du då har du fast jobb Det andra är ju en, en viss tidsanställning Alltså, jag, jag jobbar en bestämd tid kan vara en månad, kan vara tre månader Ofta är det ju vikariat Jag jobbar istället för någon annan Någon som är sjuk till exempel eller har föräldraledighet. Och då kanske jag jobbar sex månader. Eh, ibland är det ju säsongsarbete. Så jag jobbar bara sommaren eller ibland bara vintern. Här i Arvidsjaur finns det många människor som har flera säsongsjobb. Så att man kan ha säsongsarbete på vintern. Här i Arvidsar har vi biltestningsindustri. Så man jobbar med det på vintern och sen har man också säsong på sommaren. Så att man jobbar nästan hela året. Det kan man göra. Men när det gäller vistid så om man jobbar x antal månader och det här är lite olika regler som finns. Men har jag jobbat en viss mängd månader på fem år. Ja, då blir man inlasad. Och det, det betyder att man får... Ja... En fast anställning, ett tillsvidarejobb. Då måste företaget ge ett tillsvidarejobb. Eh, mer information om det här kan man läsa i nånting som heter LAS. Lagen om anställningsskydd. Och där finns det mycket information. Men, det kan man tänka på, så har man en viss tid och jobbar kanske en månad här, tre månader där och så, ja, till slut så kanske det räcker för att man ska bli inlasad och få ett fast jobb. Så att viss tid och vikariat, det är inte så dumt. Det leder ofta till fast jobb. Så att... Mm. Eh, sen får man 25 semesterdagar och det är minimum. så Det minsta är 25 dagars semester. Det blir ju alltså 5 veckor. Mm. På, på många arbetsplatser eh, så har man också mer semesterdagar. och Det beror, det beror på åldern, till exempel när man passerar 40 så får man ofta fem dagar till. Men det är olika på olika arbetsplatser. I Sverige har vi ingen minimilön. Alltså, det finns ingen bestämd lägsta lön. Alltså, det finns ingenting som staten bestämmer är lägsta lön. Utan lönen bestäms genom kollektivavtal. Och kollektivavtal, det är en, en förhandling, en, en diskussion mellan fack och... Ja, fack det är fackförening, alltså. Det är organisation för arbetare. Det finns stora fackföreningar i Sverige. Så de förhandlar med arbetsgivare, företag. Men företagen har också sin egen organisation. Så de diskuterar och kommer överens om lönen. Så det, det är så man får... Det är så lönen bestäms i Sverige. Så ingen Minimilön Ja, och de här fackföreningarna är ju någonting man ska... Ja, man behöver inte vara medlem i en fackförening Men jag tycker det är bra Man kan få hjälp Det finns a-kassa som jag har pratat om i, i en annan video om arbetslöshet Alltså, jag kan få pengar från Fackföreningens arbetslöshetskassa Om jag blir arbetslös Men eh, det finns en månadsavgift Så det kostar ja, allt mellan 250 kronor till 600 kronor i månaden att vara med eh, Och det är olika på olika fackföreningar Sen, på en arbetsplats ska det alltid finnas ett skyddsombud och de finns genom fackföreningen Men ett skyddsombud är alltså en av de som arbetar på platsen och till den personen kan man gå om det finns problem på jobbet, så finns det något problem på jobbet. Det kan vara att miljön är dålig, kanske höga ljud, eller den är farlig på något sätt. Eller Det kan vara problem med arbetstider. Alltså, det är för, för långa arbetstider. Ja, alla möjliga problem kan man ta med skyddsombuden. Alltså, och det är någonting som, någonting som kan vara farligt för hälsan Psykisk hälsa, kroppslig hälsa Någonting som är farligt för hälsan Då kan jag gå till skyddsombud Ja, och när vi jobbar, då betalar vi skatt förstås Och det är ju i huvudsak kommunalskatten 30-34% beroende på kommun, det är det vanliga. Men, man får ju någonting för skatten. Till exempel om man blir sjuk, så får man 80% av lönen. Men, då måste man också efter, eh, efter två veckor, måste man kunna visa ett sjukintyg. Man har träffat en läkare som, som skriver ett intyg att man faktiskt är sjuk. Men 80 av lönen när man är sjuk, det är bra. Sen får vi också pension när vi arbetar. Och hur stor pension får man? Ja, då är ju frågan... Hur mycket har du, hur mycket har du jobbat? Hur mycket har du arbetat? Ju mer du har jobbat, ju mer pengar du har tjänat, ja, desto bättre pension Men pensionen betalas in genom, ja, det heter arbetsgivaravgift Det är också en sorts skatt som arbetsgivaren betalar Men, så det, det kan vara lite komplicerat, men pension får man Sen, har man ett jobb så finns ju risken att man blir uppsagd. Uppsagd, alltså man får sluta jobba. Man blir sparkad, som man, man kan säga. Jag har fått sparken. Ja, jag har blivit uppsagd. Det kan man bli av olika anledningar. Det vanligaste är arbetsbrist. Så om det går dåligt för företaget. Så företaget har inte så mycket affärer, så mycket business. Så ar arbetarna har ingenting att göra. Ja, då, då kan man bli uppsagd. Det, det finns inget jobb helt enkelt. Så arbetsbrist. Eller om man har misskött jobbet Alltså, man har inte... Man har gjort för mycket fel på jobbet att det inte... Det, det fungerar inte. Det, det går inte. Och då kan man också bli uppsagd. Men, uppsägningstid. En till tre månader. Så det är tiden från att jag får veta till att jag slutar jobba. Det är uppsägningstid, en till tre månader. Man kan, få, man kan också få avsked. Man blir avskedad. Och det betyder att då får man sluta direkt. Men det händer om man till exempel har om man har begått ett brott mot arbetsgivaren. Om jag har stulit datorer från jobbet, ja, då blir jag avskedad. Och då får man sluta direkt. Men, det här är ju lite information som man kan behöva veta när man jobbar i Sverige. Jag tackar för mig, vi ses!